välkomna till ytterligare en episod av We Will Change Your Life. I det här programmet visar vi hur vi förändrar en persons liv. Och ännu en gång är personen i fråga Knut Knutsson, vars hus vi är utanför nu. Så där, nu är vi utanför hans hus. Kom så går vi knacka på. Nej, inte igen. Nu då? Har ni inte ändrat på mitt liv tillräckligt eller? Nej! Får vi komma in och ställa lite frågor? Ja visst då, kom. Så, nu har jag släppt in er igen. Kan du berätta vad jag ska göra den här gången? Självklart! Vi har fått en massa anonyma tips från personer att du inte vet meningen med livet. Och att du vill veta mer om buddhismen och lära dig om deras högtider. Va? Nej. Vi tar det som ett ja. Vi kommer ge dig ett schema och du kommer få en personlig tränare som kommer lära dig The Way of the Buddha. Det låter väl kul? Jag visste att du skulle tycka om det. Men nu går vi och lycka till så ses vi om en månad. Igen. Välkomna ännu en gång till We Will Change Your Life Buddhist Edition. Nu ska vi se vad som hänt med Knut Knutsson efter förändringen. Hej Knut, får vi komma in och ställa lite frågor? Ja, visst, kom in. Så Knut, vad har du lärt dig? Jo, jag har lärt mig att buddhismen är mer sätt att leva på och följa de regler som Buddha har gett ut. Och sen att det finns en hel del högtider och riter såsom Buddha-dagen eller Vesak, som den heter, är den största buddhistiska högtiden och som alla buddhister firar efter den månaden i den engelska kalendern som motsvarar av april-maj. Så om du skulle jämföra buddhismen med en annan religion, vilken skulle det vara och varför? Jag tror jag skulle jämföra buddhismen med hinduismen just därför att buddhismen kommer från hinduismen. Ah, något annat? Sen också för att båda religionerna tror på åtföljelse, ett evigt kretslopp. Sen även att man strävar efter att man inte ska skada någon, det tror jag även på karma. Det låter verkligen som att du har lärt dig mycket under den här månaden, så kommer du fortsätta med allt det här? Nej. Förlåt oss alla. Tydlig alla. En riktigt glad sommar!
Thank you.